Då har vi nästa uppgift. Då tittar jag på nämnarna. Jag har olika nämnare så då får jag hitta den minsta gemensamma nämnaren. Titta vilken faktor jag har här. eller Vilka faktorer som bygger upp den här nämnaren? Ja, det är en faktor x och här så finns det också en faktor 2. Så jag har x gånger 2, det vill säga att två stycken x är den minsta gemensamma faktorn. Och hur får jag den nämnaren här då? Jo, genom att förlänga med 2 där och förlänga med 2 där. Så då får jag x multiplicerat med 2 som är då 2 stycken x. Och uppe i täljaren så får jag 4 adderat med 1 delat med 2 stycken x. Så då har jag 4 plus 1 det blir 5. Dividerat med två stycken X. Sådär! Och I sista uppgiften då så får jag hitta den minsta gemensamma nämnaren. då. Här har jag faktor 3 och en faktor A. Så jag får 3 multiplicerat med A. Här har jag en faktor A. Och den har jag ju redan i den minsta gemensamma nämnaren här. Men den här faktorn 2 den finns inte så att det blir gånger 2 här. Så 3 gånger a gånger 2. Det blir 3 gånger 2 som är lika med 6 och sedan ett a där. Så minsta gemensamma nämnaren är 6 stycken a. Och hur får jag 6 a här? Jo, jag multiplicerar nämnaren med 2. Jag förlänger alltså med 2 både uppe och nere. 2 gånger 5 det är 10. 2 gånger 3 gånger a, det blir ju då det här 6a adderat med 1. Eh, och här då, vad ska vi ha för någonting att förlänga med här för att få nämnaren 6a? Jo, jag måste förlänga med 3 här. Förlänga med 3 och då blir det 1 multiplicerat med 3. Och 1 multiplicerat med 3, det är ju 3. Så Jag ska skriva så och så sen får jag 1 gånger 3, det blir 3. Och här får jag 2 gånger A gånger 3 som är då 6 stycken A. Sådär. Så här har jag 10 plus 3. Det är 13 delat med 6 stycken A. Så där. Siffran 13 är ett primtal så därför kan jag inte förenkla det här något mer utan det där blir mitt svar.